tog vi en halvtimme för oss att ta oss, eller få skjuts. Och här har vi bilen. Här har vi Rashid. Här har vi Rashid som ska åka med. Nu är vi ju nära Friinge. Rashid har kört oss 3 mil cirka från Vidhem. Och nu är vi på en mack. Och ska försöka se om vi kan få mer skjuts norrut idag. Efter att ha lämnat Malmö så tog vi oss vidare upp i Skåne. Och med 2 lyftningar så hamnade vi på Hardys i Hör. Vem är Hardy? En hund? Ja, det är namnet efter en hund i de första ägarna. Aha, intressant. Kul, hur förvånansvärt enkelt det har varit hittills att få hjälp faktiskt. Att många ställer upp med det lilla. Men vi tackar Hardys för specialen som vi kommer nu att spisa. Det har varit lite trögt faktiskt och lyfta längs med vägen idag. Det hade varit jäkligt jobbigt att göra det här i sol, eller i regn. Men vi kämpar på. Så vi har fått chans här att få skjuts tror jag. Denna? Hallå? Ja men vi hänger på om det går bra. Var ska han? Jag ska till Kalmar. Kalmar? Ja. Tjenare. Robin heter jag. Simon, trevligt. Vi lägger gärna där bak då. För du kommer att det hållet först då? När jag körde här så såg jag. Ja. Tänkte vad fan, det kan väl vara kul. Så vänder jag tillbaka. Alltså kan man tälta hos dig eller kan man till och med kanske få sova i huset hos dig? Det vet jag inte, jag får fråga. Ja. Vi tar den när det börjar närma. Ja, men jag kan gärna få liksom tills... Ja, det ska vi se. Annars så går vi bara vår väg, alltså det är ju inget så. Men kul. Men har du plockat upp lyftar innan? Nej, det är första gången. Ja. Men du fick en god vibb när du såg oss då? Eller kände du att det var så här dags nu att ta oskulden? Ja, det var nog både. Ja, men det uppskattar jag verkligen. Vi har ingen så här, vi ska upp till nordligaste spetsen i Sverige, men vi har ingen så här plan på att vi ska fortast möjliga. Utan... Hugo, vad tycker du? Ja, jag är helt taggad nu alltså. Ja. Nej, men vadå? De ska bara sova där. Jo, det ska inte vara... Men det är ingen omöjlig uppgift eller? Det här. Jo, det gick inte nu. Gick det inte alls? Anna, jag ska upp tidigt och jobba och grejer. Ja, det är bara bortförklaringar. Vi löser det ju. The mother of Ikea i Älmhult. Ja men det var episkt. Ja. Det var kul. Som kan bli vår andra övernattningsnatt här. Högsbyn. Hur känns det här? Ja, det känns faktiskt riktigt schysst. Vi har haft en fantastisk resa. Va? Är det här huset? Ja, Robin? precis. Ja, han tror jag. Robin. Hur är läget? Ja, plocka upp dem i Skåne. Jaha. Kan de sova här? Va? Kan de sova här till imorgon? Ja. Toppen. Ja. Vad säger du då, Hugo? Det känns fint ut. Känns det som ett ganska schysst ställe att spendera natten på. Verkligen. Ja. Tack Robban för att öppna upp din dörr för oss. Och tack Simon. Men en ny dag, nya snyltomöjligheter. Så är det. Jag vet inte vad du säger. Vill du säga något till kameran? Nej. Nej, det är så. Jag är som dig. Jag tar inga viktiga beslut på fastande mage. Det kan man inte göra.
Vad sa du då? Första duschen på snyltresan. Ja, det är kanske dags. Har du bytt kallingar då? Eller kör du samma? Nej, jag kör samma. Ja, jag kör nog på samma. Man får passa på. Kanske till midsommar att man lyxar på. Oj, nu antog jag att du skulle ha mjölk i kaffet, men det skulle du kanske inte. Till mig? Ja. Nej. Här är lite kvar. Och här har jag en av världens giftigaste skorpioner. Oj. Var kommer det här intresset då för att ha farliga djur i sin bostad liksom? Jag vet inte, jag tycker bara de är häftiga. Nej. Man lyser med huvudet. Wow. Vad tar du på? Kan jag få titta? Vänta. Det är lite onödigt att den är världens giftigaste skorpion och den äter liksom bara syrsor. Ja. Känns lite fånigt. Eller? Men Hugo, vill du hålla i den här? Ska det gå för sig? I den här fotspinnen. Ja, det hade ju varit jäkligt out of my comfort zone alltså. Håller Hugo för första gången i en fågelspindel? Ja, det är något speciellt att man känner liksom. Luna ben. Men Simon har lagt den här i vår hand så är det, liksom, det känns som att det är farligt. Men kroppen säger bara det här ska vara farligt. Men ofta är det så med våra rädslor. Att de är större än vad vi tror. Nej. Du sa väl att nätpyton är... Världens längsta orm. Ja. Om det är en vanlig då. Ja. Jag tror det var anakonda. Nej, den blir tjockare kanske eller? ja, det är den tyngsta ormen. Ja. Nätpyton är den längsta. Och kungsboa då? Kungsboa är den äldsta. Äldsta? Ja. Hur gammal kan den bli? 40 år. Tror jag rekord att se på. Det här känns faktiskt bättre än... Ja, den stramar åt bra. Det här känns bättre än... än spindeln faktiskt. Första ormtämjaren. Ormtjusare. Ormtjusare. Jag känner mig ganska nöjd där tror jag, Simon. Men jag hade han slingrad runt armen en gång. Han verkar vara hur lugn som helst och så höll han huvudet neråt så. Sen bara vände han om och bara skulle ta ansiktet men han nådde inte ända fram. Då backar jag bort. Full sjå med att klä om sig med en nätpyton. Ja, inte den på mig sidan. Fan, det känns lite... Du får säga till om jag ska ta. Ja, jag kanske är nöjd. Ja, det bultar. Vad går pulsen i? Ja, det är nog uppe i 150 ska jag säga. Ja, det är det nu. Ja, när du då, Hugo? Det var alltså Robbans Harley som är årgång 99 och rullat 270 mil. Så att den är ju så gott som ny. Utanför Christian Grens hus i Högsby. Som att du och Tobias som är bakom det här YouTube-klippet nu som har 1 miljon views. Precis passerat det nästan. Ja, det var nog helvete. Vilka jävla armjävlar du har. Ja, de är inte så jävla stora. Du ser större för fan. Inte så jävla stora. De är ju fan en halvmeter, minst. Vad fan heter de? Vad du skriker. Sluta. Vad skrika vad vi?
Vi får göra som på armhävning och så. Ja, det gjorde vi ju. Då beger vi oss till Borgholm. Ja, vi lämnar Högsby här och tar bilen här med Daniel, Paolo och Simon på väg till Öland som jag aldrig varit på. Samma här. Vi tar oskulden helt enkelt. Första gången för både mig och Hugo. Ölandsbron är vi på nu. Och vi är på väg mot Borgholm. Vi har precis kommit fram med Simon och hans kompisar till ett soligt Borgholm. Men de har ju en stuga här men ingen plats för oss. Så att vi är ju just nu utan något ställe att sova på. Så att nu går vi förbi en camping och ser om vi kan kanske få sova. Det hade ju varit något. Hos någon annan här. Ja, det finns ju säkert många. Potentiella förtält. Precis. Kommer man in där, känn där då. Ja. Hejsan! Vi har en liten specialfråga här. Det är så att vi gör ett dokumentärprojekt där vi reser från Sveriges sydligaste punkt till nordligaste punkt utan att använda några pengar. Så vi frågar folk om lift och om hjälp och sådär. Så vi tänkte höra om ni har något ni kunde bidra med, mat eller vad som helst liksom. Går det bra? Tack. Nej men shit, tack så jättemycket. Vad heter du? Vad heter du? Monica. Robin. Hugo heter jag. Det är tufft. Tjena. Elias. Robin. Tjena, Hugo. Vi har fått varsin kebab här i Borgholm på torget. Vi har precis kommit hit. Vi kom hit vid 7-tiden. Trots att det inte dröjde så här jättelänge så fick man ändå lite tvivelkänslor ett tag där. Ja. Men vi fortsatte kämpa. Vi har ju varit hungriga nu. Vi har inte ätit sedan två kanske. Så att, ja, det är det som är sjuka. Att vi har ju blivit så bortskämda med de här första dagarna. Att, wow, nu är jag hungrig. Så att... Jag tror vi kommer behöva föra ner på maten lite. Eller jag var nöjda med. Men den här boenden har vi kommit på att det är ganska svårt här. Eftersom det är så mycket folk här just nu. Midsommartider. Så var fan ska vi hitta tältplats i natt? Det är det som är... Har en idé att gå till en camping och fråga om vi kan bara sätta upp tältet och inte ha någon el eller något liksom. Så det är väl liksom, det vi ska göra nu. Nu får se om det funkar helt enkelt. Ja. Men just nu så är det så här... Vad fan ska vi sova i natt? Alltså... Man tänker ju osökt på P-test. Gamla dänga från 90-talet eller? Ja, det är kanske till 80-talet, men jag vet inte. Men på något sätt så löser vi det på något sätt, men det ska bli intressant att se. Så att än så länge är jag inte så orolig att vi kommer hitta något ställe, antagligen. Men vad det blir, det får vi se. Det här på Kapellens camping, men det är ju väldigt fullt med folk så att gratis känns svårt. Jag har precis splittat upp här för att se ifall vi kan hitta någonting. Men verkar som att Hugo har kanske hittat en potentiell villa. Så vi får se. Jävlar, fan vad kul. Och jag sa det, vi har bara så här, när vi går på toa, så det toa då, vi har gjort våra business. Och skulle vi bara göra ettan så går vi bort bussen där liksom. Ja men hämta din kompis då så ska jag höra med de andra bara. Ja. Så att, får se. Jag lovar verkligen ingenting men Nej. det kändes som att man skulle gå att övertyga. Att sätta upp tält då, eller? Ja, det blir det. Det har varit riktigt fett. Vi är på Hantverkaregatan i Borgholm. Vi kanske fått nys om ett boende här. Vi får se. Får man komma in eller?
Tjenare Arne. Ja, min kompanjon Robin. Vi stänger grinden alltid, för vi har en liten jobbchaufför här. Ja. Det här är jätteguld Arne, för vi kom hit till Borgholm och tänkte att men det blir ingen fara att ta sig någonstans här eller sova på någon, men det är ju väldigt fullt överallt. Ja, det var ju kul till Sandgatan med husbilar, husvagnar. Och sen, vi tänkte också campa allemansrätt, men då fick vi höra att det var nationalpark. Ner mot Solliden liksom. Ja, det går inte. Så att... Fanny. Hallå Fanny. Hej. Nu ser han att det är okända människor. God morgon. Nej, godnatt. De utav bekanta uppe i Vetlanda. På första natten brukar vi alltid ha dem i köket då, va? För vi har ett uthus som vi har dem på. Vi hade massor med. Och de hade inte sagt att de kunde snacka. Så jag kom med i köket på morgonen. Så sitter han här, god morgon, har du sovit gott, säger han. Ja, jag bara tittar, vet du. Wow. Uppsatt för vår första natt. Eller första natt i tältet får vi säga. Ja. Det är tredje natten, men... Ser det ut här inne då? Det ser bra ut. Det är fint, precis som jag kommer ihåg det förra året när vi låg i där sist, du och jag. Och vi är ju i Arnes trädgård med familj och vi är ju inte ensamma kan man ju säga. Vi har en hel fanclub här borta. Tjena grabbar! Som ska ut och göra stan har vi hört. Ja, man vet. Det är kanske små ligister som är ute. Men det är ju fantastiskt att vi har fått det här skyddet. Alltså vi var ju lite inne på att tälta ut i det öppna och kanske på lite ställen som är lite mer tveksamma. Men det här känns ju skitbra att bara fått en tältplats. Så att, vi kommer att sova tryggt i natt och det känns jättebra. Det var lite oroligt ett tag faktiskt. Även fast... Robin är orolig. Ja, lite så. Finns det? Det finns faktiskt, det finns. Dag 3 har snart till sin ända. Ja, avverkats. Och vad som började som en väldigt promenadtur i parken kan man ju säga lugnt i Högsby. Där vi blev väl omhändertagna av familjen Solstad. Simon. Raka in kungahus typ. Ja, Robban var ju helt otroligt. Förvandlas ju nu på kvällen till lite mer. Alltså jag var lite såhär, vad fan ska vi ta vägen ikväll? Ja, det är lätt. Det är förvånansvärt hur lätt den här ängslan bara kan skölja över en. Samtidigt kände jag att det var dags för oss att söka nya utmaningar. Men det skapade ju också den här känslan att fan, hur gör vi nu liksom? Vi kan inte betala för en campingplats. Och tydligen är det nationalpark så att folk, alltså man får inte... Det är svårt att tälta lite överallt där. Ja. Vi splittade upp där lite och... Ja, för det var ju någon som kom där som kom in med husvagn som jag fick kontakt med. Han bara, men vi kanske kan få in här. Så då stod jag och väntade där och du gick ut i bostadsområden. Den här bredvid då, och så hittade ju... Jag hörde väl att det var någon i den här trädgården så jag gick förbi och så sa jag hej och berättade om projektet och frågade om vi bara kunde slå upp tältet på deras tomter. Och det var fine för dem. Så nu har vi slått upp tältet här och vi har en familj på 20 pers i huset här inne och det känns väldigt bra faktiskt. Då får vi se vad som händer imorgon. Ha det gott! Jag trodde du skulle göra något sånt här så jag bara... Men vill jag klara det? Ja, vi är klara. Vi tycker om det.